Vildmarken vi. vi. podcast för dig som älskar jakt, fiske och friluftsliv. Vildmarken podcast är tillbaka med ett nytt gästavsnitt och idag har vi hela vägen från Ystad Aimpoint Alexander Nordin på besök. Välkommen hit! Tackar så mycket! Hur mår du idag? Det är bra. Ja. Sålt lite sikt på vägen upp och nu sitter vi här så det kunde inte vara bättre. Ja, och nyligen Grums på någon no no skola eller vad var det du gjorde? Där? Jag var på ett gymnasium som håller på att starta en linje tänker de. Okej. Okay. I Bengtsfors. Ja. Och sen så grumsbutiken då, Bofab på vägen upp. Ja, vad delar du med dig för tips och råd? Ja, de är hemliga. De är hemliga. Det blir mycket hemligt idag. Jag brukar aldrig fråga mina gäster vad de har gjort i helgen, men jag såg precis en bild på dig på Facebook som gjorde att det var tjänstefel och inte <laughs> fråga, fråga vad du har gjort. Eh, lite säljakt på gång eller? Ja vi var på en liten pågahelg, jag och pappa och en kompis till som eh, på, utanför Söderköping, Sankt Annas skärgård Okej okay. Så lite andjakt och en en liten bonussäl blev det på eftermiddagen där. Ja, liten och liten Ja det, måste, <laughs> det var en, ja, speciell upplevelse, ja. det var minst sagt udda vilt Vad fick det för betyg, själva upplevelsen? Ja, det är 5 av 5 alltså 5 av 5? Ja det var, liknande inget annat jag har gjort innan Nej Det var verkligen speciellt Vad var utmaningen då, som, som nybörjare? Ja, bara att ha sin klass du stoltsar ut på vatten, och har aldrig hänt tidigare, ja, det är mm. väldigt konstig känsla, men det funkar det också. Och bråttom att få upp sen, så Helt klart. rätt, helt ja. rätt, ja, fram och eh, spjuta den så att säga. Mycket puls. Mm. Idag ska vi såklart eh, bland annat prata vildsvinsjakt och rödpunktssikt och sådär, men vi, vi brukar börja vår intervjuer med lite snabbfrågor för att lära känna våra gäster lite bättre, om det känns okej. Okay. Det tror jag, initialt. Initial. Född och uppväxt i, i Ystad har vi ju redan kommit in på och, och, och pratat om, alltså, berätta, vad är det bästa med Ystad? Ja det måste väl ändå vara våra stränder, kustnära, liten stad, finns en av allt fotomishall. ishall, mm. uh, så det trist ganska bra i den staden faktiskt. Mm. Jag tänker på Korsverkets och... Wallander! Ja, äh, jag tänker på, på handboll, jag har varit där många gånger och fått stryk av <laughs> långväxta killar som dig själv vad du höll på med som alltså du är också neråt så handboll Handbol, spelade det var det ja det få mellan vad kan det vara, 7 till 15 var ja. det handboll sen så gick eh, vårt lag gick upp i en elitnivå då Det är då, så? Jag hade ingen aning då. fick jag steppa tillbaka. Jag ah, hade ja, ja. längden men jag hade inte riktigt spelförståelse <laughs> Du Då gissar jag att du var linjespelare? Ja, sex och linje lite parallellt. Ja, ja, ja. Sen så var det uppe på sju, åtta pass i veckan och då valde jag börja jobba istället. Ja okej. Okay. Men extremt rolig sport. Men du höll på länge då, du var uppe i? Ja, ja precis innan elitsatsningen så hoppade jag av. Ja, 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 det visste jag inte. Det är kul. Och när jag kom jakten in i ditt liv? Jag har ett svagt minne om att för vi har intervjuat varandra en gång tidigare, eller intervjuat dig tidigare och då pratade de om sydafrika Upplevelser som var lite över det, utöver det normala liksom, positiv mening Ja det blev så att jag helt enkelt började jaga nere i Sydafrika, ja. sköt mitt första vilt och Hur? Jag... Hur gick det till? Det var... vi var där nere, jag vill att vi var där tio dagar, minns inte exakt Men prohanton där tyckte det var synd om att jag bara skulle åka bak på bilen, så vi Först sköt vi tavlor och sen så sköt vi någon form av ekors liknande grej med 22 år sen sa han bara 'grabben, du är redo' mm. Så ja, vad innebär det då? Så åkte vi ut och så sköt vi en, efter en bra pyrsch, Blue Wilder Beast eller ja. En liten gnu Och jag hörde att du hade adrenalin upp till öronen eller? Det är helt svart, jag kan inte <laughs> återberätta någonting för att jag har så mycket puls och det är svart, lätt 10 minuter tror jag ja. uh, Så det är väl bra och dåligt men uh, fräckt, ja. det visar hur mycket, hur engagerad man kan bli i jakten och, Mm. Och innan resan hade du inte tänkt eller du har ju släkt som jagar så eller? Farfar pappa ja. och pappa och många andra men nej, inte, vad var det där? Jag var 14-15 år. Och mm. hade du varit med men inte, du kom, du kom inte igång i Sverige riktigt innan den åldern heller. Men nej. efter det var det rakt hem och ta jägarexamen och sen dess är det prio <laughs> <laughs> Sen dess är du fast. Ja. Vi har fått in lite läsarfrågor den här gången faktiskt. Cool. Eh, bland annat från Erik som frågar om eh, hur ofta är du på skjutbanan och träna? Vi har ju förmånen på jobbet att ha simulatorer, mm. ett par olika, så värvar ju både skjutbana och simulatorer eh, såklart. Mm. Och använder man simulatorerna rätt så tycker jag att det är ett fantastiskt hjälpmedel. Mm. Eh, Får mängdträningen och sen så kan du ut, nu är ju hagel lättillgänglig. vi har väldigt mycket hagelbanor nere i södra Skåne, så det försöker skjuta på våren, försöker en-två gånger i veckan. Stutsan eller kula blir tyvärr mindre, men vi försöker. Det är antingen biograf eller man hyr en älgbana och tar ett kompisgäng eller Så mitt svar så ofta som möjligt, sen vet mm. du själv vad livet ser du, du är i form nästan åt runt I alla fall ja. <laughs> An Andreas har skrivit också, vad man man tänka på innan första vildsvinsjakten? Vi ska ju snart prata mer vildsvin och så, men, men han, han undrar vad du tänker på Eller vad man bör tänka på inför första vildsvinsjakten Beroende på vilken, vilken, vad heter det? Vilket syfte men om man går med hund eller om man står på pass, men på pass ska jag säga, försök lära känna passet. Om det är långa avstånd eller korta avstånd, hitta skjutgator, låt mobilen vara borta, det, då skjuter man mest vilt. Mm. Även om det kan vara tråkigt om man sitter där två timmar, så var lärt försök stå upp, vara redo, bara liksom läsa in, läsa in passet så att säga. Inga distraktioner? Nej, även om det kan locka, det, mm. det tror jag alla känner igen. Ja, och apropå vildsvinsjakt så, Senast du jag pratade vid så var det inför premiären av Wild Boar Fever, och som jag gärna skulle vilja prata lite mer av. Du var en av de få utvalda som var med. Och, och först och främst då som inte känner till det, vad är, förklara konceptet. Det är väl, eh, Europas absolut mest kända jaktfilmskoncept, troligtvis världens, det kanske finns något i USA som är större, men jag skulle säga att det är absolut bland de större. Eh, snabbt beskrivet, det är en filmteam, olika skyttar, olika filmer som åker runt i Europa, har varit hittills, och ja, jagar vildsvin med våra produkter på i optikväg och sen mm. det är olika studsar och kläder och ammunition och hörselskydd och, så det är egentligen en reklamfilm på adrenalinkick mm. deluxe <laughs> och, och du beskrev det då som en pojkdröm att vara med? Ja det är det fortfarande, ja. varje gång man får det i att de här datumen infinner det här då, då blir man glad. Då är det rakt ner till skjutbanan. Rakt ner. Och, Celebert sällskap såklart. Vi har en, fått en, en, en läsarfråga till här som vi kommer till. Men, men, Prins Franz Albrecht. En stor profil. Eller hur? Som har väldigt hög status. Och som jag förstått det på grund av, alltså, sin, sina egenskaper som skit. Visst är det så? Han är fenomenal. Den, det är inte bara ett stort namn så, utan han kan verkligen backa upp det. Ja, alltså film är film, det vet vi alla. Det går att klippa och trixa, men eh... Frans Albrecht är en väldigt, väldigt god skytt, det får jag ge honom. Ja, jag tog ett citat från vår förintervju, jag har svårt att se att någon skulle vara bättre i världen på jaktskytte. Precis, och där är ju såklart, det finns olika sorters skytte, men på jakt, det är ju mer än bara trycka av, det är artbestämning och könsidentifiering och storlek och allt vad det är, så att där är en exceptionellt duktig. Mm. Men det som jag även fastnade för under vår förra intervju var att, att det handlar inte bara om skytte och vildsvin. Jag minns att det var många andra värden också som kom fram. Ni pratade om afrikanska svinpesten, det var liksom matlagning som kom fram i, i avsnitten och, och ni pratade om hur jakten i Frankrike skiljer sig från ett andra delar av Europa sådär, eller hur? Det är inte bara Nej, det var, action från start till mål. Nej, det var själva konceptet vildsvinsförbud bytte ägare för ett antal år sedan mm. och då kom väl en de, större bild, alltså jakt funkar det är inte bara skjut, utan det är så mycket mer, Hur, vad skjuter man, varför skjuter man, vad gör man med köttet? Så det nya ägarna av konceptet har verkligen pakterat om det och gjort det mer det Mer storytelling eller? eller ja, vad vad man mer kallar. kompatibelt med, för vi har väl, du vet alla jägare, vi har liksom folk som gillar det och folk som absolut inte mm. gillar det och nu gör vi liksom det så visar att det är liksom, man löper linan ut med, tar hand om köttet och skjuter rätt djur mm. Vad va har du fått för respons? Förra upplagan eh, Väldigt bra mm. det, är, det är bra action alltså eh, Och jag tror folk tycker det är kul att det är tillbaka Det var lite några mellanår där när det inte kom någonting eh, Sen ska man tillägga precis som vi pratade om här innan Det är ju, det händer mycket inom mediet, film och även ljud då mm. När Wilson's Webber 1 släpptes på VHS mm. eh, Och sen kom DVD Sen så var det tufft där alltså, när DVD'n dog i princip över en höst ja. eh, Och blev, gick över till streaming då Precis och, så den nya ägaren, MOTV som de heter, de vill ju bli Netflix eller HBO inom jakt och outdoor. Men det är ju lättare sagt än gjort. Alltså mm. det, det ska vara mycket content för att folk är beredda att lägga x antal kronor i månaden. Hur går det för dem? Uh, USA går jättebra, ja. Europa är på stark uppgång. Men innan man är nöjd så är det många, många tusen månad till som ska in. Men mm. vi, det spelas in filmer hela tiden och det vet att de har några riktigt balla titlar i pipen här. Så att mm. okay. det ska ni bli bra. Ja, du fick ett mejl nyligen, idag. <laughs> Lite ja. hemlighetsfull är du allt, men, men det snackas om en vi, uppföljare, precis, eller? Precis, ja. Du ja, vi, vi får själv styra hur <laughs> mycket du vill berätta. <laughs> men eh, som sagt, vi har släppt en film här, du, du, det ska vara en film om året, det är tanken. Mm. Eh, så elvan släpptes i förrförra veckan. Okej. Okay. Och den andra, nu har vi ju lite restriktioner här i världen mm. Så det har varit lite fram och tillbaka Men jag fick ett väldigt bra mail här för några veckor, eller för någon timme sedan eh, Som förhoppningsvis ska gå i land så att vi kan eh, Du ser pressad ut, ja, har en, <laughs> det ska jag har en lampa i ansiktet på, det har vi i och för sig också Men du ser varm ut, så vi, vi, vi lämnar det så länge Men det ja. kommer hålla oss uppdaterad så, så småningom när det väl får släppa Absolut, det hade varit väldigt kul om du blev bra. Det är lite speciellt för mig, just detta Mm, jag förstår och när vi har det här så måste vi såklart även prata, ja, dels om aimpoint men även om rödpunktssikte. Och, och du har en flott titel, jag lyckades inte memorera hela, kan du berätta, kan berätta vad du har för roll på... på... Jag, jag konverterar till min svenska titel, jag är säljare. Du säljer, säljare, okay. okej. Ja, den är engelska är väldigt lång, och <laughs> men den det kan, det kan vi lämna ut. Okej, okay. så, så hur ser en vecka ut för dig ungefär? Ja, min tid, eller mitt jobb är att jag är ansvarig säljare för Sverige, Finland och Baltikum. Mm. Varav Sverige är direktförsäljning. Så det är anledningen till att jag var hos Bofab tidigare. Jag åker jag till Finland så jag åker jag till min distributör, mm. så hjälper de mig där. En vecka är ju allt från att sälja till hjälpa till med fest, införsäljning såklart, beroende på vilken säsong det är. Och sen så har man förmånen att jaga lite med lite representationsjakter och så, men det är ju en, en liten, liten del av totalen. Du är, lyckligt, du är lyckligt lottad? Ja, det är väl de som, jo, jag har ett bra jobb. Känns som du, du har roliga dagar. Absolut. Och ifall man, men, en point är väl synonymt med rödpunktssikt, eller hur? Eller vad ska man liksom fånga in? Jo, det får man mm. säga, det, det är vi och några andra varumärken som har, om du tar Thermos, det är ju, det är, ett, det är ett bolagsnamn, det är inte mm. en produkt och Nej. några andra, djup, likadant. Mm. Jag tror en point är uppe bland dem, nästan. Mm. Precis. Och ifall man, de som lyssnar på det här som förmodan, mot förmodan inte har hört, alltså vad är rödpunktsikte? Rödpunktsikte är det ju... Det basic Ja, just <laughs> det. det är ju ett sikte där du inte har någon förstoring. Mm. Och du har en punkt som oavsett var den är i siktet så tar skottet där. Och rent översatt så är det att det är parallaxfritt. Mm. Vilket då gör att du kan ha fokus på målet och behöver inte kolla på punkten. Nej. Utan där den är, där kommer du ta. Mm. Så det är mycket snabbare, enklare än något annat optikalternativ. Mm. Och det, det, det finns ju eh, jakter där det, vår produkt absolut inte är rätt att ha. Mm. Eh, men det finns jakter där man absolut Nej men om det. vi börjar där, N när passar det inte jämfört med traditionellt sikte till huvudmodell etcetera? Et alltså det är, man ska ha det på korta till medelånga håll, mm. eh, primärt vilt eller mål i rörelse. Mm. Du går ju inte ut och eh, skjuter eh, Purskan gjort liksom, som ligger på 300 meter på ett fält, men Nej. det vore väldigt konstigt okay. och nästan oetiskt. Mm. Um, utan det ska vara korta, snabba skott. Mm. Och storheten? Varför, varför den är så bra? Mm. Det är enkelheten. Mm. Du kollar på viltet, drar den röda punkten dit du vill, trycker av och sen förhoppningsvis så trillar det och packar ihop, det, det ska vara så enkelt som det bara kan. Jag tänkte bara att man kan avlossa med, med båda ögonen öppna och så är det en säkerhetsfråga också då såklart? Eller vad, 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 vad har ni? snabbhet, säkerhet och enkelhet är väl de tre orden man kan använda i, i den meningen tycker mm. jag. Det, man går aldrig runt och blundar annars med ett öga. Nej det precis. Är, det är de som kan skjuta med, med kikarsikt med båda ögonen öppna, men det är rätt så svårt och det är inte så många som gör det. Man får mycket bättre överblick och så? Eller? Absolut, mycket, mycket ja. mer. Jag tänkte att vi skulle nörda in oss lite på rödpunktsstorleka. Mm. MOA. Absolut. Kan du utveckla det? Ja, MOA eh, står på engelska för Minutes of Angle, på svenska minutvinkel, eh, jag har för minutvinkel, utan att göra det för avancerat, så det är det alltså hur mycket punkten täcker på ett visst avstånd. Okej. Okay. Och när jag började för 5-6 år sedan på mitt jobb så var, ja, vi sikte så var 99 av dem två MOA. Mm. Men då har svängt de sista åren, folk eh, tänker väl igenom sina prylar mer och vi har ju ett forum där det exploderar, man skriver någonting och så kommer massa frågor och så. Så vi har faktiskt beslutat oss för att återuppliva, fyrmo har vi faktiskt haft hela tiden men det har sålts ganska lite. Mm. Men vi har även infört eh, sex Moa då i några av produkterna. Mm. Och det säljer faktiskt ganska bra och det är kul, det är... Närmast ja, det? Eh, den stora punkten är väl primärt eh, om så ännu kortare håll och ännu snabbare skott, om okay. alltså det är en helt enkelt större punkt. Ja. om du går på ett eftersök, det är en svart eller mörkt, du tänder en lampa, då är det lättare att hitta den fetare punkten okay. än den lite mindre punkten. Folk som börjar bli lite äldre kan ha lättare för att hitta den, brytningsfel kan vara lättare att få rund och, ja det är en massa aspekter. Allt, jag bryr mig inte vilken punkt man köper så länge liksom man köper <laughs> vår produkt Du ska snabbt få bre ut dig som säljare Alexander Jag ser att det kliar i dig Men, jag har sett frågor om, om inskjutning, alltså, vad börjar man tänka på gällande inskjutning med er produkt? Då skulle jag säga gå in på vår hemsida mm. eh, och där finns guider, ska man göra det väldigt snabbt så Korta avstånd, jag har förstått Ja, vi rekommenderar, skjut en grupp, kanske på 25 meter, mm. få en schysst treklöver och sen så kan du göra en ballistisk inskjutning, som heter, alltså du kan mm. skjuta in lite lågt på 25 så blir det dina 3 högt på 100 eller mitt i på 80 eller vad du nu önskar. Mm. Men i och med att du inte har någon förstoring så har du ingenting ut av att ligga och skjuta på 100 meter direkt utan kulan flyger ju rätt så konsekvent. Så ja. att om man gör det på kort eller långt håll initialt, det kan, det kan kvitta. Jag förstår. Det här är en lite, lite lättsam fråga men vi var ju med under onlinemässan i våras då kunde man spela The Driven Hunt Experience. Just det. Är, är det något ni har kvar eller finns det kvar? Det finns både appvariant, uh -huh. det finns webbside-varianten mm. och det finns ju Även en vidareutveckling, ett eget aktiebolag faktiskt som heter Game. Okay. Som har tagit det, det är ju plus allt. Ah, <laughs> Men det är som en, en egen ett VR miljö. Ja. Uh, I HTC Vive system. Precis. Så det kan man googla och kolla på, riktigt fräckt. Och de som inte har testat? Vad är det, det för något? Det är en simulerad eh, drevjakt kan man säga. Mm. Uh, den i telefonen är faktiskt ganska rolig, mm. uh, och den i VR-miljö är ju, det kommer bli riktigt kul när det är färdigutvecklat När, no, när no, är det det? Snar framtid? Ja. Uh, det ska bli årets julklap, tror jag, okay. uh, vi, vi ska ha lite möte om det här Hör av dig så gör något kul det. Det, det, var ju väldigt roligt men äh, känns det hyfsat realistiskt du som är duktig och, och kunnig och så? Jag tycker det, ja. de har gjort ett väldigt bra jobb, där ligger många, många timmars utveckling men det, de börjar närma sig en, en väldigt bra produkt mm. uh, Det tycker jag absolut Kul Framtidsvisionen för företaget? Det är något vi inte alls har pratat om, en point är svenskt, mm. att allting byggs i Sverige. Mm. Det är något vi är väldigt stolta och glada för. Så primärt är det väl att bibehålla det svenskt, vara bäst i världen på det vi gör och fortsätta vara det. Mm. Men det är, när jag började som sagt, så då hade vi i princip bara produkter till Stutsar eller eh, kula, sen har vi släppt S1 då som heter Hagel, sen har vi släppt Acro som är kompatibelt på pistol, så att vi, vi breddar oss så smått inom olika affärsområden, så det är väldigt kul, eh, kan vi göra lite andra event och träffa andra kundgrupper och så, så att mm. det är, även om vi har en, en liten produkt med två glas och en röd punkt så är den på utveckling hela tiden. Absolut, och du är med dig lite produkter, vi ska, vi ska lägga in det så småningom och, ja. och, och visa även de som, som lyssnar som är där på våra plattformar på något sätt, men du får gärna berätta vad du är med dig idag. Vi har uh, i år tagit fram två stycken limited edition uh, H2, mm. uh, så den ena är släppt, det är en cerakotad, ett serakotat hus med en färg som heter tungsten, mm. den andra är tills vidare hemligstämplad. För jag vet att ni ska släppa det här avsnittet ganska snart så det, det... Eftermiddag? Ja nej, det är måndag då ska, då ska vi inte prata om det men det kommer nej. ytterligare en Du vet att du har tre kameror på den just nu? <laughs> ja vi får lösa det i så fall Ja men det är saker på gång i alla fall och, och, och för egen del, blir det mer säljakt nu eller vad, vad väntar näst för dig? Vad Nej, det de, för de får simma vidare fritt i mm, vidare. utan min närvaro med mycket annan jakt eh, Det kommer lite andjakt, harjakt, vanlig drevjakt på vildsvin, dovkron, älgjakt faktiskt också mm. så att det är kalendern fylls upp, en fin balans mellan, <laughs> mellan sälja sikte och jaga lite Snyggt, stort tack för att du kom Alexander, lycka till framöver Tack att du fick komma Vildmarken podcast. Hitta fler avsnitt och ta del av vårt digitala magasin på vildmarken.se.